Allra först fanns det bara en sol och en jättestor himmel och vatten och luft och en liten bit land. Ja, en liten bit land där det började växa små buskar och träd upp ur jorden med grenar och blad som var gröna och blommor i alla de färger slog ut efter hand. Jorden blev av så kom djuren som åt ut av gräset och bladen och växterna. Ja, som jag sa, så kom djuren som åt allt som åt och fann näring och föda ur gräset och bladen och växterna. Sedan kom djur som var större och åt andra djur. Och först sedan kom människan som var den största. Hon åt ut av allt som hon såg. Hon krävde att allt som var skapat var hennes och tillhörde henne och hennes kultur. Överallt kunde människor i norr och i söder, i öster, i väster, i Afrika, Asien, Grönland och Partille, Tchad och Wisconsin och Düsseldorf och Mongoliet, Zimbabwe, Roskilde, Hawaii och Vladivostok. Och i Sumatras djungler, i källan hos grannen, i skogen, i öknen, i bergen, i dalen, i bussen, i hissen, i bilen, i vägen, på posten, i fruktansvärd flock. Det var Adam och Eva och Sokrates, Hannibal, Caesar, Kleopatra, Moses och Buddha och Bach. Det var Bach, det var Sundberg och Kvarnström och Arne med örat och Lellen och Storen och Pardulle och Johnny Skinka och Räven och Gunnar med haka och Ägget och Näsa och Pluto och Kniven och Skjorta och Frasse och Korven och Limpa och Britt-Marie Falk. Ja, men först alltså fanns bara solen och himlen och vatten och luft och en liten bit land. Ja, en liten bit land där det började växa. Och sedan kom djuren och djur som var större. Och sedan kom människan och sen kom jag.